Antalet skjutningar har ökat i Gävleborg. Och hittills i år i Gävle och Sandvikenområdet har 15 skjutningar anmälts. Och enligt kriminologen Ardavan Korsnod från Lunds universitet så är skjutningar inom kriminella kretsar något som har ökat det senaste årtiondet i Sverige. Det här är ju ett nytt fenomen för Sverige egentligen. Vi har haft skjutningar även under 90-talet, men det är ju först på 2000-talet och kanske till och med 2010-talet som detta har stigit ganska så drastiskt. Tidigare har skjutningar med mera väldigt mycket varit koncentrerade hos MC-gängen, Bandidos, Hells Angels och så vidare. Det är då så smått som det har gått över till att även bli ett vapen att använda för gängen och de lösa nätverken. Idag ser vi en rejäl förändring. Vi ser att gängen har blivit allt mer våldsammare. De har blivit allt mer hänsynlös. De tar inte alls någon hänsyn till om det finns en tredje man i närheten till exempel. Finns det inte resurser att göra någonting åt där? Ett problem som vi har haft är att den svenska lagstiftningen har inte hängt med i den här utvecklingen. Jag skulle dock vilja påstå att det största problemet ligger i att vi är alldeles för få poliser i Sverige med tanke på den enorma problem som vi har. Vi behöver bli definitivt fler poliser. Minst 10 000 till behöver vi bli. Andreas Järpe, P4 Gävle.